den här demonstrationen ska jag visa hur man kan skärma olika sorters strålning för att skydda sig från eventuella skadliga effekter av den. Och för att kunna göra det så har jag en strålningsdetektor här. Det är en scintillationsdetektor. Själva detektorn ser ut så här. Den här omvandlar strålning som kommer in i den till en elektrisk signal som går i sladden till den här enheten som behandlar signalen som kommer och omvandlar den till ett värde som vi kan se på displayen. Och där får man värdet i counts per second, alltså hur många partiklar eller strålningskvanta har den räknat per sekund. Och den här detektorn kan detektera både alfa, beta och gammastrålning. Alfastrålning kan den detektera separat, beta- och gammastrålning detekterar den bara tillsammans. Och om jag slår på den här detektorn nu så har man ett svagt knastrande. Och det är bakgrundsstrålningen som den mäter. De här lågfrekventa knastrandena är beta- och gammastrålning. Och vi kan se på displayen att den räknar ungefär 5 beta- eller gammastrålningar per sekund. Så det är bakgrundsstrålningen här inne. Vi börjar med att titta på en alfakälla, alltså en källa till alfastrålning. Det här är plutonium 239. Här har vi en liten puck och precis i mitten på den finns det en liten rundel där det finns plutonium. Det här utstrålar då alfastrålning. Håller den väldigt nära här så har vi de mera högfrekventa pipen som motsvarar alfasönderfall. Jag tar nu och sätter fast den här på en liten provhållare och ställer den precis framför detektorn. Har vi den på så här pass stort avstånd, ungefär 10 cm, så räknar vi fortfarande inga alfapartiklar utöver svaga bakgrunden. För den däremot närmare och ställer den ungefär vid markeringen 2 cm så har vi en ganska hög intensitet av alfastrålning. Den här alfastrålningen har en count rate på ungefär 80 CPS, det vill säga 80 sönderfall per sekund. Ökar avståndet bara lite grann, flyttar den från markeringen 2 cm till 3 cm. Då avtar räknehastigheten till ungefär 50 sönderfall per sekund. Ökar avståndet ytterligare 1 cm sjunker räknehastigheten till under ungefär ett sönderfall per sekund. En alfapartikel per sekund. Och ökar den ytterligare till 5 cm detekterar vi ingen alfastrålning överhuvudtaget. Så det räcker alltså med ungefär 4-5 cm luft för att skärma alfastrålningen. Om vi nu för källan riktigt nära detektorn igen, ungefär vid markeringen 2,5, så detekterar vi en räknehastighet på ungefär 70 alfapartiklar per sekund. Testar vi med ett helt vanligt papper här och lägger mellan källan och detektorn. Då sjunker räknehastigheten ner till 0. Nu ska vi visa hur man kan skärma betastrålning. Och då har vi ett preparat här som består av strontium 90 och en del av dess sönderfallsprodukt yttrium 90. Själva preparatet sitter på den runda pricken i mitten. Och vi sätter fast den på provhållaren. Vi kan titta först på vår bakgrundsstrålning som fortfarande är ungefär 5 counts per second. Sätter vi nu hit vår betakälla, stiger den lite grann och den stiger mer ju närmare detektorn som preparatet kommer. Men vi stannar här vid markeringen ungefär 4 cm. Då har vi en count rate eller räknehastighet på ungefär 90 sönderfall per sekund. Alltså den registrerar 90 betapartiklar per sekund. Och vad händer om vi använder det här pappret då som var
så bra på att skärma alfastrålning. Då händer i stort sett ingenting. Vi har fortfarande en räknehastighet på ungefär 85-90 counts per second. Så papper var inte bra för att skärma betastrålning. Kan vi använda oss av något annat? Ja, vi kan använda aluminium. Det är rätt bra. Vi har fortfarande ungefär 85 counts per second och här har jag en aluminiumplåt som är 0,5 millimeter tjock. Om jag ställer den emellan här så får vi en räknehastighet på ungefär 55 counts per second. Om jag byter ut den mot en plåt som är 1 millimeter tjock så får vi en räknehastighet på ungefär 25 counts per second. Tar en plåt som är 2 millimeter tjock. Vi får en räknehastighet på ungefär 8 counts per second. Om vi tar en plåt som är 3 mm tjock så har vi en räknehastighet på ungefär 6 counts per second, det vill säga vi är väldigt nära bakgrundsmätningen. Och om vi till slut tar en plåt som är 4 mm tjock så är vi nere på ungefär 5 counts per second. Och det betyder att det som vi mäter nu, det är i stort sett bara bakgrundsstrålningen. Så vad vi har gjort är att skärma all betastrålning från den här källan. Och det som vi räknar nu, det är troligen gammastrålning då som inte påverkas av aluminiumplåten. Så nu när du har dessa data kan du räkna ut hur fort strålningen avtar med tjockleken på aluminiumplåten. Glöm inte att dra bort bakgrundsstrålningen från dina mätdata. Och tänk på att när du mäter 0 så kan du ignorera de punkterna. Sen kan man tänka på att en dubbelt så tjock plåt ungefär borde skärma dubbelt så mycket strålning, så har du en känsla för vilken sorts funktion du ska anpassa till dina data. Lycka till, pausa här. Men hur ska vi göra för att skärma gammastrålning då? För att göra det har jag här ett litet provrör med teknetium 99M, det vill säga det är en metastabil isotop av teknetium som sönderfaller med ett gammalt sönderfall till teknetium 99. Om jag nu placerar den här källan framför detektorn och ställer den någonstans i närheten här. Om jag ställer den vid ungefär 7 cm så får vi ungefär 320 counts per second. Hur funkar det då med en aluminiumplåt som var bra för att skärma betastrålning? Det hjälpte inte mycket. Så vad ett papper skulle göra, det är ju ganska uppenbart. Ingenting alls. Här har jag däremot 2 stycken plattor av bly. Jag börjar med en platta som är 2 mm tjock. Och genast sjunker räknehastigheten till ungefär 7 counts per second. Det vill säga vi har skärmat nästan all gammastrålning. Byter vi sedan ut den här plåten mot en som är 5 mm tjock. Då är vi återigen nere på ungefär 5 counts per second, det vill säga bakgrundsstrålningen i det här rummet. Så det som vi har sett nu, det är att olika material kan skärma olika strålslag. Och just när det gäller aluminium så fick vi ganska många olika punkter med olika tjocka aluminiumskivor. Och med hjälp av dessa data så kan man då bestämma hur bra aluminium skärmar betastrålning. Så genom att plotta tjockleken på aluminiumplåten mot den uppmätta intensiteten på strålningen ska man få fram ett förhållande mellan hur stor andel av strålningen som skärmas och hur tjock aluminiumplåt som behövs för det. Och det kan man sedan använda till att till exempel designa strålskydd om man hanterar betaaktiva material. Om man vet hur mycket strålning man har och hur mycket strålning man kan acceptera att den som arbetar med det får, så kan man också räkna ut hur tjock aluminiumplåt till exempel man skulle behöva för att skydda sig från den betastrålningen i tillräcklig utsträckning. Så här ser ni hur det ser ut om man plottar intensiteten mot tjockleken på aluminiumplåten. Sen kommer ni ihåg att bakgrundsstrålningen var ungefär 5 counts per second.
så den får vi dra av. Sen kan vi bestämma lutningen på den här linjen. Och nu när vi har den här lutningskoefficienten så kan vi till exempel räkna ut om du har en betaaktiv källa som utsänder 200 counts per second på ett visst avstånd och du vill skydda dig så att du bara får 20 counts per second. Hur tjock aluminiumplåt ska du ställa mellan dig och den betaaktiva källan?